Det viktigaste är att man är där för varandra och man inte undviker temat utan verkligen pratar om det och bearbetar det tillsammans. I vårt fall så uppskattar vi att folk bemöter oss precis som vanligt så att man kan få ett annat perspektiv och annat fokus än just sjukdomen. Ofta så är vänner och släkt och familj säger att vi finns här för er, det är bara att höra av er, vi finns här. Men som familj så orkar man inte, man förmår inte det, utan jag rekommenderar att man åker dit mer praktiskt med mat eller med att bara hänga tillsammans. I vårt fall så har ju Molly en bror och att få vardagen att gå ihop för honom och att hjälpa till och hitta på aktiviteter, passa och skjutsa, det är ju en stor hjälp för oss. Det är inte så att man måste ha några fantastiska ord man ska säga utan bara vara tillsammans.